I decennier har vi sett regeringar världen över ägna sig åt krypskytte mot människors rätt att kryptera sina meddelanden. Sen har vi EUs idéer om avkryptering och granskning av meddelanden och e-post. Eller till exempel FRA-lagen med sin ändamålsglidning som ger allt fler myndigheter tillgång till innehållet i våra elektroniska kommunikationer. Ja, exemplen på hoten mot vår rätt till privatliv och privat kommunikation, de är många. Men varför är denna rätt, rätten till privatliv och rätten till privat kommunikation, så viktig att den betraktas som en grundläggande mänsklig rättighet? Ja, man kan resonera längs flera spår. Till exempel är fri åsiktsbildning och fri debatt en förutsättning för en fungerande demokrati. Det finns goda skäl att anta att själva vetskapen eller misstanken om att någon kikar över vår axel inskränker denna fria åsiktsbildning. För vi ska komma ihåg att mycket av framstegen i vårt samhälle bygger på idéer som till en början var kontroversiella eller till och med olagliga. Man kan också fundera i banorna av att laglydiga medborgare ska lämnas i fred av staten. En stat som betraktar alla sina medborgare som potentiella brottslingar som måste övervakas och vars kommunikationer måste granskas. Det är en stat som inte respekterar sitt folk. Staten ska vara för medborgarnas bästa. Den ska vara till för medborgarna och inte behandla oss som undersåtar. Om man ansluter sig till idén att människan har vissa naturliga rättigheter, det vill säga liv, säkerhet och egendom, ja, då anser man förmodligen också att frihet har ett positivt värde, såväl för individen som för samhället. Men denna frihet inskränks om man är övervakad och därmed måste anpassa sitt beteende för att inte göra något som kan misstolkas och leda till att man får problem. I övervakningsstaten, där har även den som är oskyldig mycket att frukta. Även om du har rent mjöl i påsen och även om du själv aldrig kommer att få övervakningsstatens ögon på dig, så bör du ändå vara för rätten till privatliv. Visselblåsaren Edward Snowden uttryckte saken så här: att vara emot rätten till privatliv bara för att man inte har något att dölja, det är som att vara emot yttrandefriheten bara för att man inte har något att säga. Och så har vi naturligtvis det där med risken för att vi någon gång i framtiden kommer att få en regering med auktoritära böjelser. För en sån är övervakning av medborgarnas kommunikationer ett utmärkt verktyg för att komma åt dissidenter. För att kartlägga oliktänkande och för att hindra oppositionella från att organisera sig. Så varför ge överheten ett sånt verktyg? Förr eller senare kommer det att missbrukas. Och det behöver inte vara en ondskefull regering. Det räcker med någon obalanserad befattningshavare på mellannivå för att dessa verktyg ska kunna missbrukas. Eller överdriven ambition, missriktad välvilja eller inkompetens. Steg för steg blir övervakningsstaten allt mer omfattande och det sker på bekostnad av medborgarnas rätt till privatliv. Och oavsett vilken slags regering vi har så kan det inte fortsätta så här hur långt som helst. I vart fall inte utan att samhället blir outhärdligt att leva i. Hela idén med grundläggande mänskliga rättigheter, det är att de utgör individens skydd mot staten. Därför ska man inte kompromissa om dem. Utan våra grundläggande mänskliga rättigheter kan staten göra precis som den vill. Och individen blir då rättslös. Därför måste vi försvara rätten till privatliv och till privat kommunikation.